Vi vet från forskning att ha natur nära och att naturen är lättillgänglig är viktigt. Det har en direkt koppling till hur mycket barn rör sig. Ja, det är mindre 50% som rör sig tillräckligt mycket för en hälsa. Och man kan också se att killar rör sig mer än tjejer och att med ökad ålder så blir det mindre och mindre. Ansvaret för att barn ska röra sig mer är självklart delat. Det är många olika delar som behöver komma på plats. För att börja med staten så är vårt ansvar att skapa förutsättningar att naturen är tillgänglig på väldigt praktiska sätt. Att vandringsleder är säkra, att det finns en fungerande handikappanpassad toalett så att alla kan komma ut enkelt. Sen behöver vi hjälp av den ideella sektorn för att skapa möten och också ta bort ner trösklar för de som inte hittar ut i rörelse så där enkelt själva. Det är viktigt att man engagerar hela familjerna så att man gör saker tillsammans när man har ledig tid. Att man är en bra förebild som förälder, att man rör sig tillsammans och barn gör som vuxna gör. Det är att vi har med det gröna när vi planerar städer och tätorter och jobbar med kvaliteten också på det gröna så att den uppmuntrar till lek. Det är viktigt att man jobbar tillsammans, att man jobbar på olika nivåer så att man jobbar både i samhället, i skolan och i hemmet hos familjerna. Alltså vägen framåt är tillsammans. Det går inte att vänta på att någon annan ska komma med lösningarna. Ingen klarar av att hantera den här samhällsutvecklingen själv, utan vi måste göra det tillsammans. Det är vägen framåt.